Jag heter Gustav Eriksson och har hunnit med några olika typer av prästtjänster här i Umeå. Församlingspräst och sjukhuspräst, och nu är jag församlingsherde på Teg, i Tegs församling. Umeå är min uppväxtstad också, och jag tänker kring Umeå att när jag växte upp här så var jag en del av punkkulturen, och där fanns en väldigt gör-det-själv-mentalitet. Den som ville starta ett band, och den som ville göra en tidning eller ett skivbolag eller vad det än var, ja, den gjorde det. Och det fanns en tro på att det är klart att det går. Och den känslan, och även om mitt liv ser väldigt annorlunda ut nu jämfört med då, så ja, men jag upplever ändå att den kulturen och inställningen finns kvar i stan. Och då händer det mycket när vi tror att det går. Min bakgrund när jag växte upp var inte så församlingsaktiv egentligen. Så för mig blev det en resa senare i livet. Att komma in i kyrkans språk och ord och former. Och det tog sin tid. Det tog ett antal år med ups and downs. Och på den vägen så träffade jag många människor här i kyrkan i Umeå. Och mitt intryck var att jag kunde alltid säga det jag tänkte. Jag kunde tänka högt. Och det var inte farligt. Det var okej. Och det gick att utforska och tänka tillsammans. Och så upplever jag Svenska kyrkan i Umeå. I en av våra välkända psalmer så sjunger vi "Så lev Guds nu". Och att det är av Guds nåd som vi får ta emot varje stund, varje ögonblick, varje andetag i våra liv. Och det finns ju så himla många sätt att känna sig hemma på, eller att inte känna sig hemma på. Och för mig så rymmer att vara hemma också ett djup. En av mina favoritteologer, Paul Tillich, han talade om Gud som tillvarons grund. Och övningen att vända tillbaka till att vara hemma i tillvarons grund. I det här andetaget, i det här hjärtslaget, i det här mötet, i den här stunden, i livet som det är. Större än vad mina ord någonsin kan nå att beskriva. Den övningen och det återvändandet på olika sätt, det är någonting stort för mig. Och det är djupet på något sätt i att vara hemma.